Hej hej och välkomna till min kanal. Jag får ursäkta att det inte har kommit ut så många klipp som jag hade velat, men jag har fullt upp och sen har internet krånglat lite grann, så jag tänkte visa bättre. Som ni vet så hittar vi ju portalen till The End. Och byggt lite grann här, så vi har byggt en liten Enderman farm här som funkar lite grann sist och där, men de ska dö på ett slag. Jag vet inte varför han inte dog på ett slag. Så det var ju lite konstigt. Där kommer den. Om ni undrar vart alla Enderpearls tar vägen, så kommer de ner här. Så hamnar de i kistor. Lite här och där i kistorna. Beroende på vart de står då. Ser så verkar det inte funka helt, men för mig är det funkar det helt okej ändå. De kommer ner ifrån plattformen och så. Det är väl det, är det viktigaste för mig. Det är ju chanting på sina grejer. Jag förstår inte varför de inte bara flockas ner, för jag har en Endermite där uppe. Det borde ju bara trilla ner, tycker jag. De borde ju bara flockas ner, tycker jag. Det har varit lite för många. Så ser det ut. Det tog ett litet tag, för jag har fyllt hela ön med vatten. Bara för att han ska spånas där uppe. Om det är så att det är lite halvtaskig ljud och kvalitet, så beror det på att jag håller på att uppdatera mitt program. Även när jag spelar in. Det behövdes tydligen uppdateras lite grann. Jag tror inte det är någon mer här. Ska visas. Den här. Eller ändå. För här. Under mattorna här är ju hopprar. Bara för att jag tänkte gå så kommer det en massa Enderman. På ett konstigt sätt. Så. Det är så länge. Jag behöver gå och hålla. Fan,
Om ni har några tips på vad det kan vara för varför det inte kommer. Han ska vara. Som sagt, har ni några tips på vad det kan vara så skriv jättegärna i kommentarerna vad det kan bero på. Där ser ni hela alltihop. Förutom längst upp då. Vet inte om det är för stor plattform eller vad det kan vara. Jag har ju fått järnfarmen att funka. Någorlunda. Det är någon som har varit och plockat lite järn. Se om det kan komma någon medan vi står här. Förmodligen inte. Jag byggde ut farmen lite. Gjorde en till sån där. Och liten håla. Till här. Bra grejer han har. Miljonfarmen om det börjar bli fullt där kanske. Ja, nästan. Och sen gjorde jag och Team 10 Sweden en liten överraskning till T44. Hans lilla ö. Det är den där flaggan där. Här. Kalla allt han för halvdansken. Bara för han kommer från Skåne. Kallar vi han. Halvdansken. Vad har vi mer som är nytt? Det är väl inte... Jag gick den igång. Ja, det är så himla mycket. Ska väl bygga en liten järnväg över till ändportalen. Just det här. Vet jag inte om jag har visat. Jag har byggt ut här lite grann. För saplings och buskar. Eller löv. Så det är alla förutom ja, akacian och djungel. Jag vet inte om ni har sett min dubbelhiss också. Har byggt. Det här har ni sett. För att jag har visat. Fixat till lite grann där. Potionhuset har ni sett. Så det här är ju
min dubbelhiss. Det funkar faktiskt riktigt bra efter jag fick göra ordning någon, sätta helblock på sidorna istället för planes. Och sen här har jag gjort om också. Man ser lite mer. Ett stort fönster här istället för två rutor bara. Men likadant här. Lite större. Det låter som en jädra symaskin. Någonstans. Så himla mycket mer nytt på världen så där. Det är Tralle som har byggt lite grann. Också byggt en hiss upp här. Han ska väl bygga om sitt hus från det där. Ja, det är inte. Och där han flyttar på farmen dit istället. Istället för där vid potionhuset. Nu ska vi se. Alla har bytt sina fönster istället för de röda. Han har bytt ut till grått. Eller, ja, det är grått. Han har byggt en liten väg här bakom. Sen är det inte så himla mycket mer nytt faktiskt. I min lilla värld. Ska väl... Jag har tänkt... Som någon liten park eller någonting här, hade jag tänkt. Bort de här vagnen. Göra någon liten park eller någonting här. Man kan gå åt det här hållet också. Man kommer till djuren. Det tror jag kan bli rätt så schysst faktiskt. Sen... Sen är jag väl sugen på att bygga in någonting här också. Något hus eller... Någonting. Jag plockar bort lite buskar här. Och lite rent och snyggt så det inte ser så konstigt ut. Oj, det har varit djupt.
Bro över här kanske. Men det var väl allt jag tänkte. Idag, jag fick för mig att det var mer nytt jag hade gjort, men då var det inte. Men glöm inte att tumma upp, lämna kommentar, och ni som inte prenumererar jättegärna, så skulle jag bli jätteglad. Då hörs vi i nästa avsnitt, så får vi hoppas att då borde mitt program vara, det ska vara uppdaterat, det riktiga programmet. Då får vi, om ni har det så bra så länge, så hörs vi till nästa gång. Som sagt, glöm inte att tumma upp och lämna en kommentar om ni vet varför inte Enderman-farmen funkar som den ska. Så hörs vi i nästa avsnitt, så ha det så bra så länge, så hörs vi. Hej då!